Tjena, och jag har ett nytt fräscht intro som ni såg i början där. Och nu kanske ni undrar varför jag har så mycket grejer på mig. Eller varför jag har så mycket sten och sånt. Så är det för att jag har minat. Jag har gjort en sån här gruva. Och jag kom ner till en grotta. Där nere hittade jag lite sånt här och lite diamant. Tänkte göra det off cam för att det kanske var tråkigt att kolla på. Men jag kom faktiskt på en grej. Om vi har en flintens stil, då behöver vi ju inte smälta eller använda svärd. Så, men det kan vara brandfarligt. Därför måste vi slå bort elden så fort som möjligt. Och för ni som undrar så är introt gjort av CEO The Man. Och det kostar pengar, men jag fick det gratis av honom för att vi kompisar. Så att, yay. Men om ni skulle vilja ha sånt där, är det bara att gå in i hans kanal i description. Och jag vet inte hur många dollar det kostar. Men inte mycket alls, tror jag. Och sen kan man även köpa bakgrunder för mig. I alla fall. Och just det, jag får en ny bakgrund av honom också. Väldigt snällt. Tog jag inte mina diamanter? Nej. Vi har en flintstil. Det är bra. Jag tänkte på att jag alltid börjar så här. Börjar snacka här, så går jag ut. Eller jag börjar snacka så här. Känslomanser. Så går jag in igen. Men nej, det ska jag inte göra denna gång. Är det någon man tänder i vattnet? Nej. Det funkar inte. Den slits bara ut. Så går vi in här till grisarna. Bränn. Vad fan gör du? Yay, jävla mycket mat. Så. Helvete, jag råkar slå han till döds. Så. Så. Och den jäken. Akta. Men kan du... Så. Så. Inget av den, men... Yay, jag fick en sån. Dör då. Yay. Så. Då har vi 31 stycken. Så det är hyfsat bra. Men i alla fall... jävlar. Jag tänkte ta de här fyra diamanterna och lite sånt här skit. Och gå upp och smälta det. Varför står du där? Fyra diamanter är faktiskt rätt bra. Och just det. Ni ser att jag är lägre level än förut. Det var därför jag enchantade den här. För att mina. Och jag gick och dödade lite zombies så att jag kom upp level. Enchantaren är level 11. Och dessutom har jag fixat ett mod som heter Enchant View. Som vi kan... Se om vi kan få någon lägre level. Där. Och så kan du se vad det är. Ja. Så det är bra. I alla fall, vad tänkte vi göra? Jo, vi tänkte sova. Yay. Så lägger vi in den först. Nej, vi är så. Så, man skulle väl ha två sådana, men jag pallar inte göra den saken är klar.
Hoppas vi får några mer diamanter av det. Vi borde kunna få en diamant av en stack av 40 stycken. Tycker man. 50 där. 17 där. Och de här kan ju inte smälta. Vi kan även lägga in dem där. Så, fullt. Så. Magmakräm. Hur mycket slime balls? Ja, vi har 13 slime balls. Jag funderar vad vi kan göra. Det där har vi fixat. Egentligen kan vi börja bygga på mob trap förresten. Och vad jag tänkte ha den, det vet jag inte om. Vi ska i alla fall crafta en mob trap. 4 sådana. Och så ser vi, har en zombiekött. Japp, vi har 1 zombiekött. Och sen tar vi lite sånt. Ska vi ha zombies eller skeleton? Vi kör zombies. Och sen, vad ska man lägga i mitten? Så, zombiespawner. Vi kan göra 2 sådana, så kanske jag spawnar mer. Men jag kanske bara hade en rotten flesh. Japp, det hade. Vi börjar med en. Så vi kan göra fler sen. Men då behöver vi en jävla konstruktion här. Det är det vi kan använda kabbollen till. Nästan allt där är klart. Så att det kan vi forma sen. Vi tar all den här kabbollen. Så. Och vart kan vi bygga den någonstans? Om ni hör att det blåser så är det utanför mig. Så. Är det... Här kan vi börja bygga den. Då får vi väl göra så här att... Upp i luften, 23 block blir det då. Och då får man tänka 72 plus 24 block kanske. Vi får testa. Vi får helt enkelt testa. Vi går in i en creative world. Så bygger vi upp oss. Ta en zombie. Bygger upp oss här. Kanske ni ser lite dåliga grejer jag gjort. Det här, hur mycket blir det då? Längst ner är det 5. Då blir det väl 19 block upp. 19 plus 5, 24. Eller vänta, vad tänker jag med? Hur blir det nu? 5 ska vi upp. Och vi ska upp till 24. Alltså blir det 29. Tror jag blir. Ja, just det. Jag är på peaceful. Nej, den dog. 24 är det. Putta ner. Och så slår vi den en gång. Vänta, 2 slag. Ja, men 2 slag får väl räcka då. Antar jag. Japp, det får räcka. Så, hur många var det? 20... 23, va? Japp, 23.
Och då blir 72 plus 23, det blir 70 plus 90, vänta, vad var det nu? 95 blir. Så då kan vi bygga upp oss i 95. Så där ja. Det är 15 avsnitt där. Yay, vi har gjort 15 delar på det. Denna serie. Och vi har kommit hyfsat långt. 95 var det. Fan, vi behöver vatten. Jag får gräva om ni då. Pallar inte ihop man ner. Dessutom behöver jag komma upp. Två hinkar med vatten. Och mörkt rum blir det. Jag tror vi inte behöver moss i stan. Strupen så. Se om den är klar. Oh! Slemboll. Tog jag den? Nej. Så. Där har vi en hink. Ah, yes, jag visste att vi hade två. Lägger det där. Wow. Tur. Wow. Jävlar, vad kom du in? Jag glömde ta upp kabeln. Men. Skit i den. Igen då. Och en diamond pick är snart slut. Så att vi har sagt att vi hittar lite diamanter. Sen behöver vi lite XP. Men jag tror jag kommer att stå AFK. XP spawnern. Vänta. Man kan inte stå AFK här. Eller jo, när jag drar och käkar eller någonting. Jag kan stå AFK. Men annars inte. Eftersom det pausas när jag stänger ner så. Så ja. Sen tänkte jag att vi kunde ha det hållet. Nu blir det lite konstigt eftersom det är två. Men vi får gräva ner hela den här jäveln då. Och bygga tre. Sånt är livet. Och jag har fått hittills
Mediafire uppdaterar inte hela tiden med hur många nedladdningar man får. Nedladdningar man har fått. Men igår kväll hade jag 64 nedladdningar. Och det var igår kväll jag släppte det. Så det var nice. På typ en timme hade jag fått 64 downloads. Jävlar. Så. Där. Det är 5 vi bara på. 10 block till. Det var rätt bra att jag minade. Så blir det väl. Hur svårt ska det här vara? Och just 8 block ska det vara ifrån. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jag vet inte om den här tekniken funkar just, men... Alltså att bara bygga så här då. Så, och sen så. Sådär, ja. Och sen tänkte att man kunde ha mob trap här. Hur ska vi ta oss ner då? Hur ska vi ta oss upp? Ja, för vi får väl köra så här då. Nej, men vi, eftersom vi ändå får ändra den här då, så kan vi väl ändå gå upp och sova. Ja, jag är på normal. Normal. Fan, vad tyst jag känner. Vi ska sova. Så, sängen är upptagen. Ja, men det är bara jag här. Så att... Skumt. Det var bara det vi skulle göra. Japp. Där ligger den. Så blir. Ja, nu är jag redan här framme. Åh, jävlar. Så. Och sen... Han snart slut på, vet du, trä. Eller vad säger jag? Cobblestone.
Fast jag har säkert mer där uppe. Det kan vara 3 block. Så. Oh. Oh. Så där. Wow. Kom igen då. Fan. Helvete. Nu då får vi gå dit igen. Ska vi komma in hit då? Fugga så här. Ja, det funkar i alla fall. Åh, hur lång tid ska det ta? Så. Armor. Och mina skor. Gick något sönder eller? Nej, det. Då bygger vi väl upp oss här. Då behöver vi stegar. Jag ska se hur länge jag spelar in. Vi kan spela in i 4 minuter till. Men då fixar vi dem med stegarna. Sen kan jag stå lite AFK ibland. När jag inte är vid datorn. Så får vi lite XP. Vi har lite glas. Så. Sen tänkte jag att vi kan göra jävligt mycket stegar. Jag kanske inte blir så jättemycket. Men det räcker en liten bit. Ja. Japp. Eftersom det är bara... Ja, det räcker. Vi tar med lite kabel för extra. Nej, men vi tar med lite kabel för säkerhets skull. Jag vet att det är ett stort mörkrum där inne. Liksom det som är meningen. Da. Se om vi har den här. Perfekt. Och då ska det vara ett mörkt rum här. Fast inte för mörkt så att det börjar spåna här inne. Men rätt så mörkt. Kom då. Japp. Nej, det kan inte spåna här nere. Eller pit. Ja, men ifall det är natt då, om man står AFK. Måste man ju kunna... Så. Jag glömmer bort att snacka mamma. Oj. Jävlar. Jag gör så här för att vi ska få ljus. Kan vi sätta en sån här så att... Som det spånar något. Jep, det gör det.
Ska vi nu slå ihjäl dem där innan vi går? Ja, där dog de när den ramlade ner. Men det gör inte så mycket. Alla dött. Vänta lite. Dör alla här nu? Kanske blir ett längre avsnitt när jag måste fixa det. Spåna då. Spåna. Där. Hej. Dog den innan jag kom ner eller? Vi testar en crafting table och gör lite kullesten. Nej, kullestensplatta. Så. Se om den fortfarande dör. Och vi ända upp igen. Så väntar vi på att det ska spåna. Spåna, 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 spåna. Så. Hoppa ner. Här är jag. Bra. Bra, den dog inte. Yes. Kan man stå här? Och så kan man öppna den så här. Bara gå in om det finns något XP kvar. Egentligen kan vi faktiskt göra så här. Just det, vi måste göra så. Sen så. Ska de inte ta mig? Då ska man bara gå in här. Men jag tror det här, ja, det börjar bli slutet av videon. Hörs nästa video. Tja då.